Nomadfördelning är ett statistiskt begrepp som vi använder när vi pratar om undersökningar som vi har gjort på stora grupper. En normalfördelning innebär då att på stora grupper så fördelar sig resultaten ungefär likartat. De fördelar sig enligt en normalfördelningskurva. Där är de allra flesta befinner sig just runt om medelvärdet. Så det gäller för stora grupper. Och det är flest resultat eller flest personer runt om medelvärdet. En normalfördelningskurva kan se ut så här. Det brukar kallas för att den är klockformad. Alltså att den har en kulle eller en kurva på det sättet. Och då har vi alltid medelvärdet i mitten. Den kan också se ut så här. Har en väldigt liten kulle, men det är fortfarande en normalfördelningskurva. Den är låg och högre och låg igen och ganska symmetrisk. I en normalfördelningskurva så ligger medelvärdet i mitten. Det visar också att ungefär 50% av alla resultat är under och ungefär 50% över. Den visar spridningen kring medelvärdet. Och vi använder oss av standardavvikelsen också. För när vi räknar spridningen kring medelvärdet så använder vi oftast standardavvikelse. Och standardavvikelsen hade ju det där tecknet. Om vi har en liten spridning, alltså att de allra flesta ligger väldigt nära medelvärdet, då hade vi ju en liten standardavvikelse. Och då är det en hög och smal kurva. Om det är en stor spridning så är det ju tvärtom. Det är en stor standardavvikelse och det är en platt kurva. Och vi nu ska vi kunna ta ut lite olika fakta utifrån vad standardavvikelsen är och hur normalfördelningskurvan ser ut. Först och främst så måste vi tänka på det som jag sa tidigare. Om vi har en normalfördelningskurva så här. Oj, lite kort. Så. Så har vi medelvärdet där. Om vi då drar linjen där så är det 50% under och 50% över. Så vi har alltså ungefär hälften här och hälften där. Om vi har medelvärdet plus minus en standardavvikelse. Alltså vi har gått en standardavvikelse uppåt och en standardavvikelse neråt. Så i det intervallet, däremellan de två, så befinner sig ungefär 68% av alla. I intervallet två standardavvikelser från medelvärdet befinner sig ungefär 95% av alla värden. Och i intervallet tre standardavvikelser så befinner sig ungefär 99,7% av alla. Om vi då tar en graf. Här har vi en graf som visar normalfördelningen. Då har vi medelvärdet här. Inom en standardavvikelse befinner sig 68% eller 68,2% enligt den här. Inom två standardavvikelser så ökar det lite till med ungefär 14 på varje sida. Kommer vi komma upp i ungefär 95. Och ut till tre standardavvikelser så har vi nått 99,7%.
ungefär. Så här ligger alltså fördelningen i en normal fördelningskurva. Om vi då tar ett exempel. Exempel 1. Nu har vi gjort en undersökning på alla män i Sverige och fått ut att medellängden är 181 cm. Och då har vi fått standardavvikelsen. Vad innebär det här för fördelningen? Jo, det innebär ju för det första att ungefär 50% är kortare än 181 cm och 50% är längre. Så nummer 2 innebär det också att de standardavvikelser är 6 cm. Om vi då tar 181 minus 6 och 181 plus 6 så får vi 175 och 187. Det betyder att 68% har en längd i intervallet från 175 till 187. Det är det som en standardavvikelse innebär. Vi tar minus standardavvikelsen plus standardavvikelsen, då får vi ett intervall. Och inom det intervallet befinner sig 68%. Vi kan också ta två standardavvikelser. Då tar vi 181 minus 6 gånger 2. Det är ju 175 minus 6. Eller 181 minus 12. 181 minus 12 är 171 minus 2 som är 169. 181 plus 6 gånger 2, 181 plus 12, 193. Och då får vi att ungefär 95% är mellan 169 och 193 cm långa. Så att när vi har gått ännu en standardavvikelse ut så inkluderar vi nästan hela befolkningen i den här längden. Om vi tar ett annat exempel, exempel 2, så har vi en normalfördelningskurva. Så, med medelvärdet där. Och så har vi en standardavvikelse upp där. Då skuggar vi det området. Fram hit har vi skuggat nu. Och då frågar jag, hur många ur en klass på 30 kan antas befinna sig? Oj. I det skuggade området. Nu ska vi utnyttja det här pappret igen. Vi har ju medelvärdet här, medelvärdet där. Vi vet att 50% är alltid under. Så 50% under medelvärdet. Och så ser vi nu att från medelvärdet upp till första standardavvikelsen så är det ju 34 eller 34,1%. Vi kommer räkna med 34. Så 34% till för att komma upp till första standardavvikelsen. Och då får vi ju 50 plus 34% som är 84%. Då måste 84% av de här 30 ingå i det här skuggade intervallet. Och då tar vi 0,84 gånger 30 som blir 25,2. Vi kan ju ta 0,2 personer. Så ungefär 25 personer. Så då ser vi att ungefär 25 personer borde befinna sig i det här. Man kan ju aldrig säga exakt, men det är en uppskattning i alla fall.
Så syftet med normalfördelningen är att kunna göra en uppskattning eller en bedömning av ungefär hur många personer eller hur många procent som befinner sig inom ett visst intervall. För normalfördelning är någonting man gör på stora grupper och som ska kunna gälla för väldigt många. Till exempel alla män i Sverige eller alla 16-åringar i Sverige eller något sånt. Och då har vi de här metoderna och de här procenten att jobba med.